Hej, välkommen till vad som väl är femte och på sätt och vis sista videon om Student Matrix, de här skripten man kan använda för att sköta bedömningsmatriser i Google Spreadsheets. Jag tänkte i den här videon att vi skulle kolla närmare på ett antal av de här lite märkliga inställningarna man kan göra för Student Matrix. Och vi ska börja med att kolla på den första. Reset update flag after update. Det betyder att när du har gjort uppdateringar så försvinner de här ettorna här. Jag ska se hur det ser ut. Man får en datumstämpel istället. Sätter en etta där. Så går vi till, säg, provvecka 10. Gör den här grön för mina elever. Säg for student. Tick, tick, tick. Då ska Cedric ha fått sig en grön ruta här. Det har han. Och om vi kollar i studentlistan så har de här nu ändrats till en datumstämpel så att man kan se när de ändrades senast. Och skulle jag köra ett skript igen så blir det inte automatiskt så att alla redan är ikryssade. Och så, för att det ibland kan det bli lite olyckligt. Så, det var den inställningen. Den tar jag bort för att jag tänker köra rätt många uppdateringar nu på en gång. Alert for each new file created. Sätter du den till en etta, den använder jag kanske mest vid utveckling, men den kan vara bra annars också. Då får du en pop-up-ruta som säger nu skapar jag en ny fil för Cedric innan det händer. Det finns tyvärr inget sätt att liksom avbryta det, utan det är bara ett meddelande att nu händer det här. Så att man kan se att det faktiskt genomförs. De här har vi tittat på här. Suffix for spreadsheet titles. Cedrics matris heter Cedric Karlsson bara. Man kanske hade velat att den heter Cedric Karlsson bedömningsmatris eller Cedric Karlsson betygsunderlag eller Cedric Karlsson matris eller vad man nu vill. Om du vill det så kan du skriva in ett suffix här, alltså det som läggs på efteråt. Och jag börjar med ett mellanslag för det läggs direkt på namnet. Så det här kan heta matris kanske, om man vill det. Så ska vi se om en liten stund hur det ser ut. De tre sista rutorna här används för att ge behörigheter till de nya kalkylbladen. Och det är bara när de skapas som det här händer. Man kan göra så att vem som helst är behörig att se kalkylblad. Nu kollar in Cedrics kalkylblad nu och delningsinställningar. Så är det privat. Bara folk här kan se det. Jag får se dem och den här adressen jag la till, min läraradress, får också se och kan redigera. Om vi kollar här. Är den här ikryssad så kommer vem som helst få se. Man behöver fortfarande ha en länk för att nå matrisen, men den är inte hemlig. Här kan man sätta en etta för att lägga till studentens e-postadress explicit. Ge tillåtelse att se matrisen för eleven. Och det kan vara ganska fiffigt. Om eleven har en Google-mail. Om man skriver in dem här. alice@gmail.com. Eller vad man nu har för någonting. Vi har, jag tror att det heter så här och så. Bob at student. Eller elev. edu.sollentuna.se eller något sånt där. Och det här är ett alias för, eller det är ett Google-konto egentligen. Jag tror att de måste vara Google-konton för att det här ska fungera bra. Men det kan man göra, så får de explicit tillgång till det. Och då dyker det också upp i deras Google Drive och det kan ju vara ganska fiffigt. Om man skulle vilja ha det så att eleven får redigera sin matris så kan man sätta en etta i den sista här. Den andra här är för att de ska få se, det här för att vem som helst ska få se och här då för att eleven ska få redigera. Så som jag använder mina matriser så är inte det så lyckat. För att jag har det liksom som anteckningar för mig själv för att hålla reda på vad eleven har visat att de kan. Men det kan finnas pedagogiska vitsar med att ha det här tillsammans med eleven och vi sitter och redigerar och diskuterar här tillsammans. Och vill du jobba på det viset så sätt en etta här. Så, sen finns det en grupp med inställningar längst ner här som handlar om ordbehandlingsdokument. Jag har för mina elever, som jag har på riktigt,
även ett feedbackdokument. Jag använder en mall här. Där det står liksom kommentarer för matte och sen så elevens namn. Och sen så lite inledande grejer. Och sen så kan jag liksom skriva kommentarer. Här brukar eller här blir jag tvungen att öppna varje manuellt och redigera. Och liksom fundera över vad jag ska skriva. Och det är lite grann mitt som är det här dokumentet också. Om du också vill ha ett dokument kopplat till varje elev. Inte bara ett kalkylblad. Då kan du gå hit och sätta en etta där. Då behöver du ange nyckeln eller ID:t för det här dokumentet. Och det finns i URL:en det också. Man kan kolla. Här har vi URL:en för det här dokumentet. Här har vi nyckeln för den. Ta och kopiera den. Tillbaka hit. Klistra in. Så. Och precis som med kalkylblad att jag kan ge ett suffix här till filnamnet så gör jag samma sak här. Där får jag heta feedback. Så. Det finns behörighetsinställningar sen som tyvärr inte funkar jättebra. Det finns inte möjlighet att skripta dem i Google Docs av någon anledning. Vissa funkar. Man kan inte göra så att vem som helst kan se det här dokumentet. Det går inte att koda sig till så du får klicka manuellt. Däremot så kan man lägga till eleven explicit till de som får se dokumentet. Så det kan du markera med nät om du vill. Här, det hade varit jättetrevligt att kunna ge eleven möjlighet att kommentera i dokumentet. Och det går att göra, men då måste du sköta det manuellt och klicka sånt där. Och så finns det till slut här ute så du kan säga att eleven får redigera i dokumentet. Så, nu ska vi se. Nu ska jag visa hur det här kan se ut. Nu ska jag ta bort dem där för jag tänker inte använda några e-postadresser. Det här är bara påhitt alltihopa ändå. Tar jag min lista med studenter igen. Och sen har vi Daniel Domert här. Gammal kollega till mig, kul kille. Cedric är förresten gammal handledare till mig, också kul kille. Nu ska vi se, om jag skapar student sheets nu så ska vi se vad som händer. Observera att jag har markerat båda här. Och det som händer då är att Cedric får ett feedbackdokument, han också. Han hade inte det innan. Hans matris ändras inte ett dugg. Den fanns sedan tidigare så den påverkas inte. Men nu har jag markerat att elever ska ha feedbackdokument så då får de det också här. Domert får ny matris och nytt dokument. Vi kan kolla hur det ser ut här. En länk till Domerts dokument som heter Daniel Domert Feedback. Som jag bad om att det skulle heta. Och här då får jag skriva in Daniel Domert. Brobeck och sådär kan jag bara fylla i saker. Och det här då ska heta, så jag hoppas det går att öppna bra. Det gjorde Daniel Domert. Det heter matris inom parentes efteråt. Trevligt. Så. Det är väl det typ. Får se. Fanns något viktigt med det här som... Nej, jag hade ju kunnat låta den här vara kvar med etta faktiskt. Så hade ni kunnat se att Domerts matris blev redigerad eller visningsbar för vem som helst. Men så blev det inte. Okej. Det var ungefär så mycket jag hade att säga om Student Matrix. Hoppas du tycker det är kul. Du kan alltid gå till tinyurl.com/studentmatrix. Följa utvecklingen här. Du kan gå till issues om du har ett konto på GitHub och liksom lägga till buggrapporter och grejer om du tycker det är kul. Eller så mejlar du mig. johan.falk@rudbeck.se. Eller skriv en kommentar på en video. Det går det med. Så. Vi ses i någon annan video någon annan gång. Hoppas det här är till nytta.